Skellefteå Kraft and Sky Energy, leaders in renewable electricity and sustainable aviation fuels, have joined forces in a collaborative initiative called Skycraft. The project aims to drive the transition to more sustainable aviation in a responsible and resource-conscious way. Om vi börjar med att Skellefteå är rätt plats så skulle jag säga att den specifika platsen Näsunden är ännu mer optimal. För där har vi hamnen, vilket är perfekt. Vi har närheten till andra industrier och infrastrukturen har vi redan kopplat ihop med Ekolinken och elnätsinvesteringarna är redan planerade hela vägen ut. Så att det här blir en perfect match skulle jag säga. It's a very promising, a very scalable solution. It's a very necessary solution, but someone needs to build the first plant. To produce eSAF, you need water, electricity and carbon dioxide. So water and electricity together will create green hydrogen. And green hydrogen combined with CO2 creates a liquid fuel that can be used in the existing airplanes. It reduces the carbon dioxide emissions by more than 90%, and therefore it plays an important role in the decarbonization of the aviation industry. The market for sustainable aviation fuel is very much in its infancy. I think we're really at the start of this industry taking off. Currently, jet fuel or SAF usage is below 1% probably, but we see there's policy in the United States, there's policy in Europe, there's policy in the UK, Japan is working on SAF policy. So all around the world we see sort of government stepping up and really creating the market for sustainable aviation fuel. The approach they take is always a bit different. The one focuses on production, the other focuses on demand. But I think it's fair to say that right now SAF usage and production is very low. But in Europe, for instance, we need to go to 70% SAF by 2050, which means a very rapid scale-up of the industry on both the production and the demand side. Vi har ju faktiskt ett bra läge nu i Sverige, för vi har precis det världen behöver. Vi har aldrig haft någon olja, vi har inte haft någon gas, saker som har varit fundamentala för hur industrier har utvecklats tidigare. Men nu när vi är i den här omställningen, när vi ska bort från det, då sitter vi helt plötsligt på massor av grön förnybar energi som hela världen behöver. Skellefteå är ju verkligen en entreprenöriell plats. I 100 års tid har det utvecklats nya idéer, innovationer som har lett till en fantastisk utveckling. Och det här är ju också ett gott exempel på en innovation som dessutom kopplar till en av vår tids största utmaningar, nämligen miljön. Om vi dessutom som plats, som region, som nation kan få vara med och bidra till en hållbar omställning inom flyget så är det ju ännu bättre. Så det här tickar egentligen i alla boxar där vi ser att Skellefteå kan ta en position och en plats.